en engelsk båt. En engelsk? Vertigo. Vertigo? Mm. Han går 5 av 10 djup på då. Oj! Mm. En rejäl. Ja, god morgon på er. Då var vi här igen. Nere i stranden. Säger det är otroligt fint idag. Igen då. Bara andra dagen. Ja. Igår var det full rulle. Det var mycket att handla. Och allt sånt. Idag vet jag inte vad det blir. Det blir väl Park National idag va? Vid 3-tiden. Och musik där från England. Just det. Det pratar vi på eventuellt dra iväg på och titta. Så ja, vi får se. Just nu vill jag bara gå och njuta av den här morgonen. Medan mamma och pappa ligger hemma och sover. Så tar jag och Raje våran morgonpromenad. Ska fixa lite bröd. Men som sagt, här kan jag stå länge. Ser ni där borta att solen är på väg upp igen. Och då är hon 8:10. Och 20-21 grader. Man kan ju säga att alla börjar vakna till. Det är full rulle nu. Ja, det börjar bli. Ja. Tack vilka, känns det på lite energi. Hjulen ser bra ut för dig, det är bra med luft. Ja, men hur ser hjulen ut här? Ja. Bägge två? Ja. Bra. Men det är gummi, det är ju lite... De har stått länge, de blir mjuka snart och det blir annat ljud. Thank you.
rätt här någonstans. Ja, det ligger på andra sidan parken. Ska vi kolla vad det är innan vi går uppåt? Carmels café där. Vi ska uppåt. Men vi kan ta bort det, men det är mer trafik på den gatan där. Så här sitter du. Ja, jag får göra det. Tog du inga kaffe? Jag har bara det.
får säga välkommen ombord då. Tack, precis. Ja, jag får säga detsamma då. Ja, ja. Jag stod tofflorna utanför och nycklarna hängde i, så vi sa att det blir grann och sover. Nej. Jag tackar dig. Så, klockan är 7 för kvällen och det är jätteskönt ute. Det var lite sämre förut, men nu är de här katten solen framme igen. Nu ska vi gå till den nya Gyros House och testa maten där. Får vi se. Folk ligger och badar fortfarande och jag har inte badat än, det är ju pinsamt. Det måste jag göra imorgon. Minsam. Ju längre bort till höger vi ses, ju mer sol får vi. Längre får vi sol. Ja, jag tror att vi ska se. Är den bättre då? En annan kvalitetsart på den här. Det ska vara väldigt gott här, säger många, ja. Enligt Andrea så var det den bästa pizzan han hade ätit. Pizza? Ja, det finns pizza också här. Det finns pizza, hamburgare och så som kebab här. Kebab och sallader. Och sallader. Du kanske ska ha en sallad.
Ja, det rinner med de åtta. Ja, vi får se her. Så, her sitter vi fortfarande. Ja. Det er ingen som har sett oss än. Hur länge har vi suttit här? Jag vet inte när vi kom. Det kan påverka betyget. Ja, det kan vi göra. Det blir ingen Michelinstjärna här inte. Nej, vi får se. Vi får se. Här kör vi inte med Michelinstjärnor. Här kör vi med Kasa Kraft-tummar. Jaha, är det så? Ja. Så ja, det är att vi har gått ur vuxenvärlden och in i gammelvärlden. De har gått in i gammelvärlden, ja. Ja, då får du göra som en vill. Ja. Då kan du göra både det ena och det andra. Ja. Släppa lite väder och släppa sig. Ja. För folk tror bara att ja, det var en civil gubbvärld. Eller kärring. Ja. Så är det. Så är det, ja. Vilken ålder går den in där? Raja har redan Raja är redan där. Ja. Fyllt 60 går man in där. Nej, det var vuxenvärlden då. Nej, den går du in i 30. Ja, 40. 40 går in i vuxenvärlden, ja. Ja. Nej, nej, du kan göra Raja, men du kan skylla på. De kan tro att du också. Man kan skylla på Göran alltså. Nej, ja. Ja, det kan du. Han hör inte ändå. Bort att beställa. Nej, men det tror jag väl inte. Tack. Så. Jag tror man skynda på. Jag tror det med. Vi går till unga. Det är så. Nu hugger vi, så återkommer vi sen efter. Jag ska ta en bild för jag ska skicka. Så, då har vi ätit. Så gott som färdigt utan mamma och pappa. Men jag och Raje, vi är färdiga. Då ska vi bedöma den här maten. Och då är det ju så här att vi får ju bedöma med alltså jag vad jag tycker om kebab mot kebab. För nu åt vi ju faktiskt en kebabtallrik. Så kan man ju inte jämföra om man går ut och äter en stek eller något sånt. Eller? Men faktiskt så är det för mig i varje fall, jag tror det är den godaste kebaben jag har ätit. Ja, det är säkert. Det var en otroligt bra smak på den. Det var en väldigt stark god sås. Salladen var så fräsch. Men det kändes som det var någon syra på den på något sätt. Det var någonting. Vad säger du, Raja? Ja. Varför skulle jag bli indragen i detta? Ja, men du åt ju, vad tycker du om din? Det syns ju på tallriken. Ja, men det så ser det ofta ut. Tyckte du det var bra? Jo, jag tyckte det var bra. Det var lite neddrag på vissa saker tycker jag. Ja. Bland annat service. Ja, det tog tid denna gången. Men det kanske var väldigt god. Ja. Vad tyckte du då, mamma? Jo, jag tyckte det var bra. Det här, väldigt kort med att vara lite kryddat. Så. Ja. Fräscha grönsaker. Ja, precis. Ja, väldigt goda grönsaker. Så för mig, om jag jämför nu... Rödlöken var ju fyra. Ja, men det var något över den andra med. För mig då, om jag tar nu och jämför med andra kebaber, då är det ju helt klart en, två, tre. Men allmänt så ger jag det en tvåa. Bort med en alltså. Hur smakar din pizza, pappa? Det är pizza, jag vet inte. Ja. Hur smakar den? Den var bra. Den var bra. Får den godkänt? Ja. Ja. Nej, jag tror överlag att vi är jättenöjda. Så att, ja. Sansis, släng dig i väggen. Nej. Ja, vi är nöjda. Det var gott. Ja, vi syns sen då. Jag ska kolla. Vänta. Nej. Så. Jag var så proppmätt efter maten. Men de andra där, gamlingarna,
De ville gå och titta den här nya karamellcafé. De menar på att det var lördag idag. Mm. Här ser man. Så jag ska gå upp och börja redigera lite film. Så att jag kan lägga ut den imorgon. Nu ska vi vara här ett tag. Så att jag har bestämt mig det att varannan dag kommer jag lägga ut bara en film som är oredigerad. Med bara klippa ihop lite småsnuttar från olika ställen här i Torrevieja. Väder och så. Så att det blir lite annat. Så imorgon då blir det bara ett litet hopplock. Om inte det händer något särskilt. Vi får se.